Vid en skola deltog 200 pojkar och 200 flickor i ett språktest. Maximipoäng var 80. Resultatet framgår av lodogrammen. Kan lodogrammen för samtliga 400 elever ha följande utseende? Motivera ditt svar. Ja. Ja då, nu ska vi studera lite. Flickor, det betyder från här. Från här. Om vi tittar kanske, de är likadant där. Och det här är 45. Så all den här, från ditåt, det är 50% av alla flickor. Så det är 100 stycken. Jag hoppas att ni ser vad jag skriver. 100 stycken. Pojkarna däremot är bara 25% ända hit. Det är 50 stycken. Jag förklarar en gång till. Den här, vi pratar här, är det bara poäng. Vi pratar inte hur många stycken, men vi kan avläsa ändå. Medianen är i mitten, det vill säga att det finns lika många stycken. 45, mindre än 45 och lika många som är mer än 45. Så om det här är 50% mindre än 45, så det var 100 stycken och mer än 45, 100 stycken. Och det här också är det sista kvartilen. Så det måste vara 25% bara. Så 25% av 200 är 50 stycken. Ska vi titta på den sista då? Det är fortfarande 45 här, som ni ser. Det är fortfarande 45. Men den som vi ser här, hela 25% av 400. Alltså 25% är 100 stycken. Den säger att den här är bara 100 stycken. Som är mer än 45. Det måste för att visa. Det ska vara mer än lika många. Lika många som 150. Så den kan inte se ut så här.